Jaha då så ska vi lösa ekvationen och svara exakt och då har vi en potensekvation här. X upphöjt till en tredjedel är lika med 2. Ja, så fort vi har här upphöjt till vad som helst här. Nu har vi ett bråktal, en tredjedel. Då tar vi 2 upphöjt till 1 delat på det vi har här skulle jag förklara det som. Hade vi haft en trea så hade det varit mycket lättare. Det är alltså heltalet 3 där, för då hade det varit 2 upphöjt till 1 delat på 3. Hade det varit en 4, då hade det varit 2 upphöjt till 1 delat på 4. Hade det varit en 5, då hade det varit 2 upphöjt till 1 delat på 5 och så vidare. Nu har vi en tredjedel, då får vi 2 upphöjt till 1 delat på en tredjedel. Och då är det bra för dig att ha koll på den här regeln. Alltså när vi har två bråk som ska dividera med varandra. Vad säger då regeln? Jo, om vi tänker oss a delat på b som ska delas med ett annat bråk som är c delat på d. Då tar man a och den sista, alltså d, gånger varandra dividerat med b gånger c. Och eh, om vi då har ett heltal först som ettan är, det vill säga heltalet 1, det kan vi skriva som 1 delat på 1 för det är ju en etta. Då skriver vi 1 delat på 1 och hela det ska divideras med bråket som vi hade förut, 1 delat på 3. Nu skriver vi ut a, b, c, d och så följer vi den här regeln nu. Det vill säga a gånger d, 1 gånger 3 dividerat med 1 gånger 1 och 1 gånger 3 är ju 3 dividerat med 1 gånger 1 som är en etta. Så det här blir 2 upphöjt till 3 det vill säga 2 upphöjt till 3 det är ju också 2 gånger 2 gånger 2 Det är alltså den där exponenten, den där potensen, den säger hur många gånger jag ska multiplicera den här basen med sig själv. Det är 3 gånger så 2 gånger 2 gånger 2 och det är 8